En alldeles vanlig dag, kort före midsommar, meddelade Snusmumriken plötsligt att han tänkte lämna Mumindalen på några dagar. Vart ska du nu gå då? Jag går inga långa vägar. Jag kommer tillbaks genast efter midsommar. Ja, men då är du ju inte här på vår midsommarfest. Varför måste du gå någonstans just nu? Det är en hemlighet. Jag berättar sen när jag kommer tillbaks. Det här är en sak som jag har längtat efter att få göra i hela mitt liv, och det kan bara göras på midsommarafton. Föga anade Snusmumriken då vad som skulle hinna hända i Mumindalen innan han kom tillbaka. Undervattensvulkanen, som hade hållit sig lugn sedan Muminpappans ungdom, hade vaknat till liv igen. Vad är det för rök? Kanske det är den där vulkanen som Muminpappan har berättat. Vad är det som händer nu? Jag tycker inte om det här. Men det gör jag. Då kan du få behålla det. Muminmamma! Muminmamma! Ja, älskling? Min hängmatta skakar och det är inte alls trevligt. Det måste vara den där vulkanen. Ja, kanske det. Pappa! Mamma! Oj! Pappa, det kommer upp rök ur havet. Vad säger du? Det var det värsta. Vad är det, pappa? Jag vill också titta. Det här ser nog ut som ett alldeles nytt sorts utbrott. Vad händer nu då? Tja, det är nog bara att vänta och se. Ser jag någonting? Där är det! Mumin, låt mig titta! Hör nu, jag var först! Nu ser jag, vilken rök! Mumin, jag vill också titta! Nej, jag vill först! Mumin, pappa, har du sett vilken jordbävning? Det måste vara den där undervattensvulkanen. Tänk om den åstadkommer en stor flodvåg. I min svans, den möjligheten hade jag ju inte tänkt på. Vänta på din tur. Sniff, kikaren. Vad tror du? Ser du något tecken på någon flodvåg? Inte ännu åtminstone. Jag ser bara rök. Det var jag som skulle titta. Du får titta efter dig. Inte sönder kikaren. Ta i den. Titta nu. Får du? Så där gick det för att du inte lät mig titta först. Hör nu, försök inte. Allt det här var ditt fel. Hur vågar du säga att det var mitt fel? Det var det. Oj nej. Snorkfröken. Ja? Jag tänker hålla vakt vid mitt flygande skepp, så kanske du kan stanna i Muminhuset. Det går bra. Ni kan väl ta hand om henne, eller hur? Det är ju klart. Jag tycker inte om det här. Inte jag heller. Och nu är det nog bäst att vi alla skyndar in i Muminhuset. Fort! Sniff är rädd! Hjälp, nu börjar det igen! Ta det lugnt bara! Oh.
Vad är det för ett konstigt ljud? Vad är det för ljud? Jag vet inte. Jag tycker det låter som vågor. Vad är det som har hänt? Varför flyttar Muminhuset omkring på havet så här? Jag tror det är Mumindalen som är översvämmad. Oj nej! Undrar hur det ser ut där nere. Titta nu! Oj kära någon. Nu kan Muminmamman inte koka morgonkaffe. God morgon, Muminas snorkfröken. Mamma, titta nu på det här. Hela Mumindalen är översvämmad. Nej men, du tycks ju ha alldeles rätt. Nu blir pappa glad. Sånt här har han inte sett sen han var ung. Jag är trött. Jag är ännu tröttare. Sniff snarka så jag inte kunde sova. Milo och böka hela natten. Jag tror jag måste gå och vila mig så fort jag har ätit frukost. Nej men sniff. Va? Vad ska det här betyda? Hela bottenvåningen är under vatten. Nej hjälp! Hur ska vi då komma ut? Börjar du inte igen, Sniff? Det verkar som om vattnet skulle stiga. Min pappa, vi måste göra någonting. Fort, innan det är för sent. Innan du drunknar för att du inte kan simma, menar du? Ta det lugnt nu, Sniff. Nu klarar vi oss. Vad gör vi nu, Muminmamma? Nåja, först måste vi få lite frukost. Men hur ska vi komma ner i köket? Det ordnar jag. Titta nu, där har du ditt kök. Så lustigt. Det är mycket uppfriskande att se sina rum från taket en gång. Titta, det flyttar upp mat ur källaren. Sån tur att jag glömde stänga källardörren. Ska jag dyka efter frukost, mamma? Jag gör det. Men det är ju farligt. Oroa dig inte. Var snäll och skynda dig, Mumin. Kan du få tag i tallrikar också? Vattnet bara fortsatte att stiga. Det kommer, hjälp! Vattnet bara stiger. Säg, var är Muminpappa? Muminpappa, hej! Han är uppe på taket med alla de andra. Taket? Vad gör ni på taket? Ha, där flyttar ännu ett hus. Varför flyttar inte vårt hus iväg? Där jag bygger ett hus blir det stadigt, förstår du. Du kunde kanske ha byggt det lite mindre stadigt. Här. Kom och hjälp till allihop. Det här är mormors servis, så var nu försiktig med den. Men kära du, vart har du tänkt att vi ska ta vägen med allt det här? Snart kommer det nog någonting som är tillräckligt stort för oss alla. Du ska få se. Tillräckligt stort och tillräckligt stort. Hon kan ju bara sitta där och vänta på ett nytt hem. Jag tänker i alla fall rädda mig själv. Det här borde jag gjort genast, men inte det för sent ännu. Hej, titta, där kommer ett helt hus flytande. Du har rätt. Men vilket underligt hus. Jag tror nog vi får lov att flytta in i det i alla fall. Håll er nu beredda. Allihopa. Nej, vänta på mig. Jag vill också komma med. Lämna mig inte här. Var är huset? Där borta. Du ser ju ingenting. Det där. Är det där ett hus? Skynd
skynda på nu, Sniff. Vad gör du? Jag tror jag ändrar mig. Det där huset sjunker säkert. Det här huset håller nog hur många som helst. Det tror jag inte. Så fort jag kommer dit så får ni se att det sjunker i alla fall. Sniff, ska du alltid gnälla så förskräckligt? Vi lämnar honom kvar. Klättra hit nu, Sniff. Far ni iväg bara. Jag klarar mig nog bra här. Visst får du stanna om du vill, men vad tänker du äta då? Äta? Vi tog ju all mat med oss, så det kan nog hända att du blir lite hungrig. Men varför sa ni inte genast? Håll repstegen stadigt nu så att jag inte trillar. Jag vill inte bli lämnad här. Varför kan inte den här ländiga skrikhalsen trilla i på riktigt någon gång? Håll den stilla nu. Hjälp, hjälp, jag faller! Kom nu! Ni får inte göra så där. Håll i ordentligt, sa jag ju. Håll i, hopp. Håll i! Hallå, ursäkta. Är det någon hemma? Vi är inte farliga. Får vi inte frukost snart? Jag är så hungrig. Inte det någon här, pappa? Det här huset verkar ju vara alldeles tomt. Just det. Det var då ett spännande hus det här. Men vad menar du riktigt med spännande? Menar du att det är intressant eller bara skrämmande? Lite av båda, tror jag. Kom och titta. Vilken massa speglar. Det här huset måste ha varit fullt av damer som älskar kläder. Eller så bodde här en enda dam med lika många ansikten som det finns speglar. Nej, men titta. Det står en pall framför varje spegel. Alla de här damerna hade var sin spegel, förstår du? Så bra att vi tog tallrikar med oss. Mumin mamma, titta, jag hittar bröd och äpplen. Oj, så trevligt, nu får vi en riktig frukost. Var är alla de andra? Ja, de tittar sig väl omkring. De som bodde här måste ha gjort ett och annat. Han har så rätt. Men vem var det? Titta på det där kugghjulet. Det skulle snorken ha tyckt om. Jag undrar vad Mumin skulle säga om det här. Han skulle säkert säga att du ser bättre ut utan. Nå, bara han ser dig glömmer han nog allt annat. Ja, det får man hoppas. Nu borde han nog falla pladask för mig. Mumin mamma, när får vi frukost? Så fort de andra kommer tillbaka. Jag undrar var de är. Men det är inte bra för mig att gå omkring och vara hungrig allt för länge. Nå, varsågod och börja då. Men var snäll och se till att du inte äter upp alla äpplena. Det behöver du inte oroa dig för. Det här är ju inga äpple. Var hittar du riktigt de där äpplena, Sniff? I en fruktskål. Så hemskt att lura sådär. Då blir jag riktigt arg. Usch, det här är ju inget bröd. Och inte här, och inte här, och inte här. Usch. Vem är det som lurar mig så här? Folk är lite underliga ibland. Ja, min son. Ta lite ost istället. Den är åtminstone riktig. Den kommer från Mumindalen. Vad är det för spakar? Vad var det för ljud? Det låter spöklikt. Hörde du någonting, Mumin mamma? Jag hör nog. Tänk om det är jordbävning igen. Nej, det tror jag inte, men vad kan det vara? Oj, kära någon, jag tror inte jag klarar av en ny jordbävning just nu. Hjälp! Mumin mamma. Vad är det, Sniff? Hjälp, titta! Nej, men vart tog bordet vägen? Det måste vara ett spökhus. Nå, men inte får de ta mormors tallrikar så där bara. Tallrikarna kan ni få tillbaka, men osten tar jag gärna hand om. Det här är god ost. Det där. Ja, det gjorde jag. Det är bäst att vi gömmer maten. Mumin mamma, vi måste bort härifrån.
Vad är det här? Jag måste skynda! Nu kommer de att äta upp oss! Var det hon som skrattade så där? Nå nej. Det måste ha varit den där häxan som skrattade. Det kommer därifrån. Vem av er var det som vågar kalla mig för häxa? Oh, ursäkta, det måste vara ni som äger det här huset. Inte alls. Oh? Nej, min son. Vad är ni för åsnor som kommer hit och tror att det här är ett hus? Men det är inget hus. Det är en teater. Teater? Och det här är ingen salong. Det är en scen. Där tar primadonnan emot publikens hyllning i sista akten. Brödet och äpplena hör till rekvisitan. Och rummet där ni lekte är vad skådespelarna sminkar sig och klär om sig till kungar eller banditer eller vad som helst. Och ni är alltså en av dem? Åh, ni förstår ju mindre än ingenting. Titta, nu ser ni den här kvasten. Jag sopar bort Amme här på teatern, förstår ni? Åh, verkligen. I snart 20 år har jag svingat min kvast här på den här teatern och alldeles ensam, utan den minsta hjälp. Sånt är teaterrottans liv. Jag heter Emma. Emma. Så nu är ni så goda och kommer ihåg att det här är en teater och inte ett hus. Och ni borde inse att det är en stor ära för er att få vara här överhuvudtaget. Är det klart? Vad sa? Nå, betyder det alltså att vi kan stanna här nu då? För all del. Eftersom skådespelarna inte ändå är här så... Ah. Så snällt. Ja, vi ska försöka se till att vi inte stör Emma. Oj. Kört rakt på ett stort träd så att huset stanna. Teatern menar du? Inte huset! Nej, men det är ju en blommande rönn. Tänk så trevligt att vi just råkat köra in i en rönn. Vad den är vacker. Och så den doftar. Jag tror jag tänker sova i det där trädet i natt. Nej, men vilken fin idé. Jag vill också sova i den där rönnen. Håll så här du my, du trillar bara ner. Nä, ska du säga. Ja, men nog ser det ganska säkert ut. Men det är kanske ändå bäst att vi förtöjer den här teatern vid trädet så att den inte flyter iväg. Ja, om inte Emma har någonting emot det förstås. Ni får göra vad ni vill, bara ni inte gör någon åverkan på den här teatern. Bra, bra. Sluta genast vissla! Det betyder olycka att vissla på en teater. Inte det vet ni. Det ska åsnor! Åh, är det inte underbart? Nu kan vi ligga och titta på månen och rönnblommorna luktar så gott. Vad är det? Hoppas snorkarna klarar sig. Oroa dig inte. Tänk nu på att det var ett flygande skepp han vakta. Han behövde ju bara kliva ombord på sitt käpp när den stora flodvågen kom. Det där. Nämen. Det var det värsta. Nu försöker de förstöra sufflörluckan också. Jag ska nog lära dem jag.
Under tiden sov Mumintrollet och Snorkfröken lugnt vidare i sin rönn, lyckligt ovetande om vad som hände. Hur ska det nu gå för dem? Alldeles ensamma i ett träd, omgivet av vatten på alla håll.